någon liten hälsning att skicka till mormor och morfar och farmor och farfar och bondfarfar så här nu? Sitter i väntans tider, frukosten. Bara den nya gröten. Var den god? Var inte på skeden. Vad mer du ska säga innan vi stänger? Okej. Ja. Vi kör dem lite Montessori-matning idag. Ja. Du kan ju det här själv. Eller kan jag kan lämna det här så kan jag gå igenom något annat. Jag kan gå och packa. Eller? Hej då! Hej då!